Hallå allesammans, välkomna tillbaka till en ny video. Jag vet att jag har varit bort länge, men jag ska försöka komma tillbaka. Så vi börjar med ett gammalt spel, jättegammalt. Counter-Strike Condition Zero. Jag har spelat lite, men tänkte vi kan köra. Normal kör jag. Jag måste döda 6 stycken, en med shotgun och vinna inom 75 sekunder. Och så har jag valt ett team då. Start. Jag tycker vi börjar med en shotgun. Igen, jag tror jag ska sänka lite efter den här matchen. Jättehög volym. Option. Audio. Så om ni gillar det här får ni gärna gilla videon, prenumerera. Jag ska försöka bli mer aktiv som sagt. Kommentera vad ni tycker om det här. Ska jag spela med sånt här? Ska jag spela igenom alla banor igen? Spela online. Jag ska börja släppa lite andra spel också, men det var det här jag hann idag. Oj, nu går jag fel håll. Och jag ska gå och köpa också. Jaha, jag trodde han var en... Ja, okej. Okay. Rip me. Oops, sorry. Vill ni att jag ska börja spela med cam, eller ska jag spela så här? Oops. Så jag börjar spela... jag kan väl inte såklart. Jag är lite ny på det här. Jag kommer lämna en länk i beskrivningen till både min Discord och min Twitch. Där jag kommer streama lite. Jag har planer på att streama. Nej, vad händer nu? Ja, jag streamar på Twitch.
så gott jag kan. Men flytta på er. Jag har inget. Jag har ingen. Jag kan inte diffusa. Får jag 3 kills nu eller? Ja. Vi ska ha ett till. Jag köper en till rifle. Akta dig. Han dog. Jag vann den. Gött. Jag måste göra 6 stycken. 2 med sniper. Och ta och hjälpa 4 hostage. Så jag har råd att köpa en till gubbe, tror jag. Aha, jag kan sälja och så köpa en bättre. Let's go. Italy. Vi är i Italien nu och ska fightas. Start match. Jag ska faktiskt börja med... Jag kan inte ha vapen dock. Jag har ingen diffuse kit nu heller, jag kommer på. Is. The hostages are waiting for you, sir. Well done. Okay. Jag vet inte vad vi ska ha mer.
pistoler. Varför? Was under our cope, right? Så fast man tar den här vapnet. Okej, okay, let's go. Jag vet var de sitter nu. Jag är så fucking kung på det här. Då var det på sig då. Jag är så död om det är copyright på den. Det borde det inte vara. Så klar den här banan. Lead the way, commander. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Front door.
Floyd är ganska bra på här. Botten. Gött. Hoppas jag har någon mer runda. Gött. Vi är klara. Ja, jag vet att den här videon kanske blir kort. Ni får säga hur långa videos ni vill ha i kommentarerna. Och jag hoppas att ni gillar det här. Och vill se mer. Så skriv gärna vad ni tycker, så hörs vi imorgon. Tack för den här tiden. Glöm inte att följa mig på min Twitter. Där jag postar när jag går live på Twitch. Min Discord kommer också ut när jag är live på Twitch. Och jag kan även skriva ut videos på Twitter eller Discord. Eller Twitter när jag är live. Eller gott när jag släpper video. Så hoppas ni kollar in dem. Så hörs vi imorgon. Ha det bra. Hej då.